mot Alicante. Lämnar den här bistra vintern. Hej! Varmt välkommen till en ny video. Hoppas att du har det riktigt bra idag. Och om du är ny på kanalen här, Christer Jakobsson heter jag. Och det är superkul att du hittar hit. Och för dig som återkommande tittare, superkul att ses igen. Ja, nu befinner vi oss i Alicante. Alldeles rakt nedanför Real Club de Regattas. Det här är ju marinan som ligger mitt i centrum i Alicante. Och tyvärr så är det ju så när man kommer till de här marinerna så har man inte tillgång eller möjlighet att komma in eller komma ut på några bryggor. För allt är ju privat och allt är inhängslat. Det är en otrolig skillnad när man kommer hit ner på väder jämfört med hemma i Sverige nu. Förra veckan var jag hemma och gick på Vänern på isen och nu har jag shorts och det är riktigt skönt väder. Jag tror att idag ska vi ha 23-24 grader och solen tittar fram lite grann. Så det är skönt. Samtidigt så ska man veta det att det är ett mycket större slitage på båtar här nere i Spanien än vad det vi har hemma i Sverige. Till och med så att jag pratar med spanska bekanta som jag har här nere som är båtägare och de säger att det är många som letar sig upp på Danmark, Sverige för att köpa båt för våra båtar är mycket bättre skick än de som ligger här nere oftast. Vad kostar det då att ha båt här nere i Spanien? Ja, man får räkna med ungefär från Alicante uppåt Calpe, Benidorm här uppe blir det jättedyrt att ha båtplats. Min bekant har båtplats uppåt Benidorm och de har en årlig avgift på, om man får räkna med drygt 10 000 kronor i månaden för att ha en båt fast placerad där. Och är det så att du skulle komma hit och vilja lägga dig över vintern några månader så får du räkna med ännu mer, över 10 000 kronor, kanske 15 000 kronor per månad för att ligga här. Sen har man också någonting som kallas för en besiktning på båtar. Jag vet inte om det gäller segelbåtar, men min bekant har motorbåt. Och var 4:e år så ska den in och besiktigas och då är det en massa saker som ska fixas på den för att det ska fungera och så kostar det en massa pengar också. Det är överhuvudtaget en stor kostnad att vara båtägare i Spanien. Och jämför det med jag berättar hur jag har det hemma i Sverige i min lilla marina så tror spanjoren knappt inte att det är sant. Så vi har det väldigt bra. Då tycker ju jag som ligger i en liten marina att det är stor skillnad på våran och om jag kommer ner till Göteborg eller till upp i Stockholm, men vad man betalar där. Redan där blir ju prisskillnaden stor och från Göteborg, Stockholm och hit ner så blir prisskillnaden ännu mycket större. Det är otroligt skönt att gå här nere. Det är inte så direkt att man saknar Sverige och vinter och våran isbelagda Vänern. Nej, det här gör att man mår mycket bättre. En promenad i shortsarna på stranden eller på nere i hamnen. Det är ju susen för själen det. Det är en ganska vanlig storleksklass på de båtarna, segelbåtarna som ligger här. Jag ser på masthöjden här att de här är runt en 35 fot, 36 fot någonting. Kommer man längre ut så blir de större och
Sen ska vi inte tala om de motorbåtarna som ligger här borta. De är ju som fartyg stora. Här ligger det en trevlig katamaran också förresten som heter Aventurero. Äventyraren kanske. Ja, det här var en katamaran som heter duga. Aventurero. Trespridare. Lite märkligt det översta spridarparet där. De pekar ju faktiskt lite framåt till och med. Ja, jag har nog inte sett förut. Men här får besättningen jobba för att hålla igång den här båten. Härifrån kör man ju också båtturer ut. Här är Vision Submarina. Och den är väl då försedd med glas i botten så att man kan se undervattensvärlden här. Man åker ut och lägger sig på något ställe där det är fint och så får man titta ut från båtens botten. Jag vet inte om man kan se det under här. Jag tror att det är så här i alla fall. Jag vet inte om man kan se det under här om det... Om man har... Nej, jag ser faktiskt inte rätt här. Jag kan hända att jag har fel. Det skulle vara roligt att veta hur många fot en sån här motorbåt är. Är den 60-70 fot kanske? Nej, jag vet faktiskt inte. Man är ju lite mer jobb att ta sig ut på sjön man har en sån. Men det är klart, då har man väl kanske besättning som hjälper till och släpper förtöjningarna. De flesta tar ju inte upp sina båtar här på vintern, men någon gång måste man ju ta upp dem och rengöra botten och så vidare. Skrapa rent och ta bort alla snäckor och så. En båt i storleksordningen 10 meter får man räkna med lyfta båten, göra rent den och ny antifouling under. Någonstans 10-15 000 kronor får man betala för det. Jag vet inte om det finns så många hamnar som har uppställningsplatser där du själv kan ta upp båten och göra arbetet själv. Det är inte så himla enkelt att hitta detta. Däremot så fick jag förslag på, eller min bekant berättade att man kan ta upp båten och så kan man transportera iväg den, köra bort den ifrån hamnen till ett annat ställe ute på landsbygden och ställa upp båten. Det finns möjlighet och en del gör på det viset för att komma undan lite billigare. Då kan man ställa kanske båten på hos en speciellt ställe, inhägnat ställe längd från hamnen och betala en månadsavgift som är betydligt mycket lägre än om man står nere i marinan. Så det är ju en option för de som vill det. Jag vet inte om man är på väg ut och surfa eller vad han ska, men breda kläder i alla fall. Huvudet är väldigt litet. Här uppe ligger då en av Alicantes mest besökta turistmål. Slottet Santa Barbara, längst upp på toppen på berget här. Jag har varit inne på baren Samoa som ligger i hörnet nere vid marinan här. Och det är väl exklusivt kan man säga. Det kostar lite pengar att ta en drink. Nu ska vi gå vidare istället. Så vi går utåt kasinot här. Det ligger kasino längst ut här. Casino del Mediterraneo. Jag har aldrig varit inne där faktiskt. Och här ute så tror jag att man kan se lite mindre båtar. Längst in i hörnet här så ligger ju alla de här stora lyxbåtarna. Enorma båtar. Härifrån Alicante startar ju också det som förr i tiden hette Volvo Ocean Race. De har i en rondell här så har de en utav vinnarbåtarna stående fortfarande sen en gammal båt står i en rondell uppställd. Och fortsätter man ut här så har jag för mig att det ligger ett museum som visar lite historien för Volvo Ocean Race. Vad heter det idag? Kommer inte på just nu vad det heter faktiskt idag. Förr hette det Volvo Ocean Race. Volvo är väl inte huvudsponsor längre, jag tänker mig. Ja, det var en lite speciell modell. Jag tror det här är två exakt samma modell, de här två. Double Ender.
Coco heter den andra. Den andra ser jag inte vad den är. Men det är lite speciell form på dem. Kan man till och med se att här ligger det en Janot. Och längre ut här ser jag en Bavaria. Ibland så funderar man på varför segelbåtstillverkare med motorbåtstillverkare också, men framförallt segelbåtstillverkare tycker jag är så dålig på att marknadsföra sina produkter. Ofta så ser man bara något litet märke som man kan antyda vad det är för båtmodell, men ofta så finns det ingenting alls. Så är man inte riktigt båtkännare så får man problem att kunna bedöma vad det är för båt. Varför gör man inte som bilar? När man tittar på bilar så står det ju alltid både modell och fabrikat på bilen i bak. Och man gör reklam för det ordentligt med loggor och grejer. Inte på båtar. Här ligger det båttillbehörsaffär. Och man kan se till exempel Volvo Penta har sin skylt här. Här går då också den stora bryggan på Tornön ut för hamnen från det här hållet. Och här är det avstängt. Accesso restringido. Restricted access. Här sitter en vakt inne som kollar så att inte man går ut. Så här är bom, här kommer man inte ut längre. Men har man båt så kan man köra ut med bilen till och med. Och lasta av sina grejer. Det är en bra service. Ligger det först en katamaran. Och längre fram en stor segelbåt som heter Zigzag från Jersey. Vi ser var katamaranen kommer ifrån. En amerikansk katamaran, Bikini, Marshall Islands. Är den ifrån. Zigzag. Många fot är en sån. Han har inga problem med att få plats med en gummibåt med utombordare på fördäck i alla fall. Och det är på denna piren ut här som alla båtarna som ska starta Volvo Ocean Race brukar ligga innan starten. Förtöjda. Här kan man se en Ocean Race-båt. Och man ser ju direkt hur flatbottnad den är under. För att få fart. För den surfar väl uppe på vågorna nästan. Jag vet inte hur gammal den här kan vara. Round the World Ocean Race. Whitbread Round the World Race. Jag vet inte vad det kan vara för ålder på en sån här. Men den har nog några år på nacken. Här innanför är också Round the World. Sinns 1973 har man hållit på sen. Och här inne har man utställning i museum. Lite historia kring och även lite butik och så. Spännande. Och här står det ju faktiskt att 1973 när den startade till 1998 så heter det Whitbread Round the World Race. Och 2001 till 2018 så heter det Volvo Ocean Race. Vad det heter just nu är jag inte riktigt säker på faktiskt. Nu är jag nere på det som heter Club Nautico El Campello. Ligger strax norr om Alicante. Och genast så hamnar man på en lite lugnare, lite mindre hamn. Här har vi både fiskeindustrin, fiskebåtar som kommer in här och man kan gå in och köpa fisk. Som alla andra mariner så är det alla brygger avstängda så man kan inte gå ut och titta. Kommer inte längre än hit. Och här har vi uppmärkt också vem som har båtplatsen.
Det går en liten runda får vi se. El Campello har en jättelång fin strandpromenad. Och på sommaren så är det då hundratals med restauranger uppe och pubbar överallt. Hela strandpromenaden, lång sandstrand. På vintern så här som det är nu så är det väl många som har stängt för att det är lågsäsong. Men det finns ändå ganska många öppna. Tyvärr så ser det oftast ut så här i vattnet. Lite tråkigt att folk inte samlar upp bytter och grejer och sittunderlag och allt möjligt. Att man inte kan samla upp grejer efter sig. Det jag har lärt mig att man gör här nere för att slippa sin registrering och slippa sin besiktning. Man har besiktning var 4:e år på motorbåt. Och det man gör då det är att man registrerar den utomlands. Jag pratade med en man som höll på just nu med den här processen. Han höll på att registrera sin båt så den gick under polsk flagg. Och i och med att han har polsk flagg så behöver han inte besikta den och då kan han segla eller åka vidare med den så mycket han vill här nere. Och det är ett sätt att komma undan och här byråkratin och extra kostnader för båt. Här har man också en liten restaurang, Club Nautico restaurang. Det kan inte vara så jätteväl besökt just nu. Här tar tyvärr batterierna slut på min kamera och jag tvingas avbryta. Under morgonen nästa dag så får vi på telefonerna meddelande om starka vindar och man avråder från utomhusaktiviteter. Men jag bestämmer mig ändå för att åka ner till hamnen och filma lite grann från den yttre delen. Det här är väl en båtmodell som många känner igen. Annars är det väldigt svårt att se vad det är för typ av båtar som ligger här. Den här känner jag i alla fall igen. Det är en Bavaria 39 och det är inte så svårt att lista ut för det står ju faktiskt på den. Så borde alla segelbåtar ha. Och som man ser på båtarna här så är det otrolig skillnad på Sverige hur de ser ut i plasten. De är ju matta i plasten och många av dem behöver flera burkar eller flaskor med vax behövs här. Här ligger en Bavaria 44. En Sun Odyssey 349. Sen kommer det en Elan 434. Elan är ju fina båtar tycker jag. Och så är det väl en Oceanis 351 eller vad det stod på den. Okänd båtmodell. Och rör sig rätt så bra i vinden här just nu.
Den här tycker jag skulle jobba lite grann på förtöjningarna här. Men lite väl mycket rörelse i sidled. De flesta är faktiskt spanskregistrerade här, och spansk flagg. Vi ser om vi kan hitta någon båt som är från något annat land än Spanien. En Dufour 425. Och den har väl... Nej, det är polsk flagg. Och ytterligare en Bavaria 37 utanför. Här ligger det en Amiel 50, en 50-fotare. Som är tydligen från London, registrerad London. Men som har ett svenskt trevligt namn. Mångata. Så någon anknytning till Sverige lär den ju ha förmodligen. Här tycker jag också att man behöver jobba lite på förtöjningarna i den här vinden. Plus att man har fall och en massa tampar som hänger i masten här som slår som bara den. Här borde båtägaren komma ner och titta till det lite grann, för det ska bli mycket vind här. Igen då. Alavina, motorbåt från London med polsk flagg. Och längst ut en Oceanis 58. Och här har vi taggstationen. Ligger alldeles infarten till hamnen. Den här flaggan har nog sett sina bästa dagar. Nej, nu tror jag att vi lämnar El Campello och så ska vi åka vidare mot norrut upp mot Altea. En sak som slår mig här innan vi åker, det är när man ser alla fändrar som hänger på båtarna här. Jag tror inte det är någon här nere som lägger någon energi på att hålla rent sina fändrar. Titta på min video som jag gjorde för några veckor sedan. Den typen av båtvård eller vård av båtattraljer, den finns nog inte här nere. Nu har jag hamnat nere på Club Náutico de Altea. Har ni inte varit i Altea så tycker jag att ni ska göra ett besök där, för att det är en underbar liten stad med vitkalkade hus och jättefint. Här har man inte riktigt hägnat in det lika mycket med grindar runt bryggorna och så, men det står Solo Usarios, vilket betyder att det är endast för båtägarna att gå ut här. Så att det är väl bäst att förhålla sig till det då och inte kliva ut. Här är det ganska mycket olika storlekar på båtar och även uppåt här och on the hard som man säger. Här ligger det båtar som är uppe för service. Och jag vet att vi har en båtsportsbutik här där man kan handla lite tillbehör och så vidare. Här kunde man faktiskt gå ut på en av bryggorna längst ut här. Det var ju trevligt. Och här hittar man en Halberassi Gelina som har letat sig ner i Medelhavet. Jag kan inte se om det står 40 eller 44 på den. Men det står Göteborg.
Sen har vi en Oceanis 473. Beneteau 50-fotare. De flesta har faktiskt spansk flagga i bak. Villano. Storleken vill verka ligga mellan 36 och 50 fot någonstans. Det vanligaste här. 40-fotare här. Oceanis. Dufour 40, så 40 fot verkar vara vanligt. Dufour 385. Så runt 40 fot. Ja, det var ju kul att se en göteborgare här med Skylink i bak. Och så har han spansk gästflagga i masten. Fyndigt namn på denna motorbåten. Si, señor. Gracias. Det är samma. Ja. Det ser samma ut i alla fall. Oj. Förlåt, Christer. Ta det. Vad är det för något? Det är empanada. Vad heter den? Empanada.